Uppgift 19 handlar om index. Vi ska kolla hamburgare som kostar olika år. Och här har vi en tabell som vi ska göra prisindex. Så på A så ska vi beräkna prisindex för hamburgare för år 2010 med år 2000 som bas. Och enklast är ju här egentligen att ta förändringsfaktor. För index är ju, har ju med förändringsfaktor att göra. Så vi tar helt enkelt priset för år 2010. Vi delar med priset för år 2000. Och så får vi se vad det blir. 40 delat i 24. 1,67. Och index skriver man som procent i procentform fast utan procent, så 167. Så 167 är index 2010 om vi har basåret 2000 där index är 100. B. 1986 är index för en hamburgare 68,8. Och vi har fortfarande 2000 som basår, det vill säga index då är 100. Så vad kostar en hamburgare år 1986? Ja, det här är ju förändringsfaktorn. Så att om vi utgår från 2000, då kostar den 24 gånger 0,688. Gånger 0,688. Oj, många var nollor blev det. Inte nollor med åttor. 68 gånger 0,688. Så tar vi ungefär 16,51. Ska kanske vi ska ta som det fyra värdesiffror här. Kronor.